till Youngsters julkalender. Idag är det avsnitt 15. Det betyder att det är den 15 december. Mm. Det närmar sig till julafton nu, eller hur? Det är ju bara 9 dagar kvar nu. Spännande. Har du önskat dig några julklappar? Ja, jag har önskat mig. Våra barn hemma har önskat sig. Spännande. Hur var det igår på kalendern? Det var, kan vi se, jo, det var ju den där föräldrakursen. Och Maria var ju så nervös innan, om hon skulle svara fel på frågorna och sådär. Men jag tyckte hon var jätteduktig. Hon visste ju precis vad olika saker, och blöja funkar ju bra. Däremot undrar jag, Zacharias och Elisabeth, kamelhårsblöja. Verkar konstigt. Men det kanske funkar, jag vet inte. Vi har haft vanliga blöjor till våra barn och det har funkat bra tycker jag. Okej, nu ska vi se avsnitt 15. Vad kan det vara i avsnitt 15 idag tror jag? Ska vi se. Då ska vi läsa. Är du beredd? Nu var de väl så förberedda att bli föräldrar som man egentligen kan bli. På föräldrakursen hade det gått som smort. Maria kunde sin grej och Josef var en så uppmuntrande make att det kunde inte bli bättre. Och tänk att de skulle bli föräldrar och till världens frälsare dessutom. Josef såg att Maria blev större och rundare runt magen och han oroade sig mer och mer för varje dag över resan till Betlehems stad, där skattskrivningen skulle ske. Måtte Gud vara med dem på deras resa. Helst av allt skulle Josef vilja att Marias barn föddes här i Nasaret. Och då efter resan. Men man vet ju aldrig vad den lilla kravaten i magen vill. Bara han stannar in i magen under en del av resan. Och kanske går det att Maria föder i Betlehem med, tänkte Josef. Men en viss erfarenhet av sin gamla stad visste han att det kunde bli ganska trångt om människor som skulle dit vid vissa högtider. Så det gällde att vara ute i god tid. Maria, hon gick mest runt och klappade sin lilla stora mage. Snart skulle hon få hålla sin lilla Immanuel, som vi kallade honom, i sina armar. Men innan dess, ja, då skulle Elisabet och Zacharias barn. Vad roligt att du vill komma hit och hälsa på oss en gång, Elisabeth, ja, innan. Ja, det är alltid mysigt att komma hem till er, Maria. Ja. Och vad fint ni har fått det. Tack så mycket. Verkligen jättefint. Ja, Josef, han har kämpat alltså för att få det så här fint innan barnet föds. Alltså, vi vill ha färdigt så mycket som det bara går innan Jesus föds. Då, ja. För att det blir ju enklast så. Zacharias håller på att jobba hos oss också, men... Ja, han gör sitt bästa också kan man väl säga. Ja, de gör det. Ja. Det är det de gör. Ja. Och även fast han inte pratar så mycket så ser så mycket fram emot detta nu att den lilla ska komma. Ja, det är så spännande. Det är så roligt där. Ja. Ja, helt galet. Ja, har ni köpt någon spjälsängen? Ja, vi var på Ikea. Ja. Och vi hittade fast den hette Bana Väg. Vad roligt, jag vet. Vad lämpligt. Det passar jättebra. Så den köpte vi faktiskt. Ja, det förstår jag det. Vi var på Ikea faktiskt också häromdagen och köpte en. Den heter Krubba och jag tyckte det lät lite mysigt faktiskt. Bra, skönt att ha det fixat. Ja, jättehärligt att slippa tänka på det sen. Nej, är det läggdags kanske? Jag känner mig faktiskt lite trött. Ja, vi har ju bäddat till dig inne i gästrummet. Så att det är vad bra. Det är bara att krypa ner under täcket. Så ses vi väl imorgon bitti igen. Det gör vi. Natt. Så gott. Du med. Maria! Ja! Aj! Vad var det som hände? Josef! Du måste tända lampan. Jag kan inte tända. Vad var det? Jag vet inte. Från Elisabeths rum. Jag knackar. Elisabeth? Ja? Hur är läget? Jag tror jag måste föra nu. Ah! Josef! Gör någonting nu! Men jag kan inte det där om kvinnokroppen, Maria. Det förstår du själv. Du är ju dessutom gravid själv. Du kan gå in.
Vaka och be. Vaka och be. Vaka och be. Josef? Josef? Du måste vakna nu. Oj då. För nu är det så att Elisabeth har fått... Jag har varit vaken hela tiden. Vaka och be sa jag ju till dig att du skulle göra. Och det nu, det nu är det så att Elisabeth har fått en sol. Titta. Nämen. Titta vad fin han är. Mamma Elisabeth. Ja. Grattis. Har du sett? Min gullig liten en. Ja. Jag har redan skickat bud efter en vagn så att Elisabeth och lilla bebisen ska få åka hem till Zacharias. Magen är borta. Ja, tänk att den här lilla ska få bana väg för våran lilla vän här inne. Det är ju det bästa. Det är så roligt detta. Vad roligt kvinnor. Vad glad jag blir över denna glädje som strålar om er. Det är så härligt detta. Ja. Det är det.